Välkommen Jakob Forssmed. Alla ni som är nominerade sliter varje dag för att någon annan, just era idrottare, ska få lyckas. Och ni vet att det innebär otaliga tuffa träningspass och motiga misslyckanden där medaljen och motivationen kan kännas långt borta. Själv kan jag ha närmast noll motivation att ta cykeln till jobbet i mörka vintersverige, men jag försöker göra det ändå. Och nu tänker ni, en medelålders man som cyklar och gör en grej av det. Väldigt ovanligt och vad kul. Men jag vet ju hur viktigt det är att vi rör på oss, och det säger jag inte bara för att jag är socialminister med ansvar för folkhälsa och idrott, men också därför. Och apropå cykling, ibland händer det magiska att det dyker upp en medcyklist som växeldrar på jobbtrött hemväg i motlut. Och under en idrottskarriär möter en aktiv många ledare som just växeldrar i motlut, som pushar, som utvecklar, som stöttar och som bromsar ibland. Som finns där i en tillvaro som för en elitaktiv ibland annars kan bli rätt ensam. Allt börjar alltid i en förening någonstans i Sverige. Med goda ledare på alla nivåer som vägleder, peppar, fostrar och agerar förebilder. Jag ser dessa ledare runt om i landet och på nära håll i den friidrottsklubb där jag ibland får vara med på ett litet hörn. Det handlar inte bara om framtida framgångar, pallplatser och möjliga medaljer. Det handlar om gemenskap, om hälsa och om vilka vi vill vara. Tack till er som är nominerade och tack till alla ledare i hela Idrottssverige. Oavsett vem som vinner ikväll så bidrar ni till en bättre idrott och ett bättre samhälle. Och de nominerade är Henrik Ankarkrona, Henrik har under sina 6 år som förbundskapten lett det svenska hopplandslaget till guld i både OS och EM. Sverige tar ett historiskt VM-guld! Under årets VM fortsatte segertåget och resulterade i 2 historiska VM-guld. Alltså man fattar inte. Nej, så överlägset. Det är inte ens spännande. Det är så många kvar som ska hoppa. Henrik har med en tydlig strategi skapat bästa möjliga prestationsmiljö för sina ryttare. Rasmus Jonsson och Anders Christiansson. Rasmus Jonsson och Anders Christiansson har revolutionerat beachvolleybollen på en global nivå. Tränarduon har tillsammans med laget Åhman och Helvig utvecklat och etablerat spelstilen Swedish Jumpset. Kvittot. Ett skrällartat EM-guld. Johannes Lukas. Under Johannes Lukas ledarskap har Sverige fått en bredd inom skidskytte på både dam- och herrsidan och etablerat Sverige som en av världens bästa skidskyttenationer. Med sinne för detaljer lyckas han få ut det bästa av och för varje aktiv. Johan Röjler. Johan Röjler har med sin erfarenhet, kunskap och vidsynthet stöttat Nils van der Poel på hans fantastiska resa mot de 2 OS-gulden, världsrekorden och allround-VM-titeln.
Och vinnaren är... Johan Röjler! Johan Röjler har funnits vid Nils van der Poels sida sedan comebacken och är en av nyckelfigurerna bakom honom. Han har varit en fin ambassadör för svensk skridsko och bidragit till en positiv utveckling för Nils och förbundet. Jag får ta upp min lapp här. Tack. Tack så mycket. Nu är jag nervös. Så många fantastiskt duktiga ledare nominerade. Och så får jag komma upp här. Känns otroligt. Och som skridskåkare från en sport som varit lite i skymundan i många år. Nils, jag älskar dig. Jag tänkte fortsätta lite till. Jag ska försöka snabba på. Tack Lovisa, min fru, Märta och Herman, mina barn. Jag älskar er. Pappa och min mor som är där uppe. Tack för allt stöd. Vad ni har visat mig och lett mig inom idrotten. Min skridskoklubb SK Winner i Örebro som har fostrat mig till en ledare och tränare. Och mina första ledare och tränare som jag hade där, Gunilla König och Labbe Larsson, som lärde mig vad elitidrott är på riktigt. Stort tack till SOK för stöttningen som jag och Nils har fått de här åren. Och till de inom Skridskoförbundet som har stöttat oss också. Jag vill avsluta med att citera Marie-Louise Hamilton. Hoppas att jag kan se tillbaka på det här som ett minne av nostalgi som betyder glädje och gratulens. Tack.